Hej allihopa och välkommen till en ny haul på kanalen. Dagens video är i samarbete med nakd.com och såklart så har jag en rabattkod till er som är då 30 Karlsson som ger 30% rabatt på allt inklusive rea förutom nakd's Circle. Produkter. Och koden gäller då i en vecka framåt från då den här videon läggs upp, så till nästa måndag. Och ja, det är alltså en 30% rabattkod, så den är större än vanligt, så det kommer vara full rulle på hemsidan. Så ifall ni vill ha någonting att checka in så är det bäst att göra det så fort som möjligt. Okej, nu är det här i efterhand, men anledningen varför det är då 30% rabatt på allt är för att eftersom nu den här månaden så firar vi att NAKD har funnits i 6 år. Men yes, så som vanligt så har jag fått hem lite plagg från NAKD som jag ska visa upp till er idag. Och som vanligt har jag inte öppnat för att det ska bli en first impression. Lite roligare tycker jag i alla fall. Så vi sätter igång. Okej, vi kör den här. Oh my god. Alltså mycket av plaggen idag är sådana jag har verkligen väntat på att få äntligen ha i min garderob, för att jag har sett dem här på hemsidan så sjukt länge men de har alltid varit slut. Så här har vi först en läderblazer. Och ja, alla plaggen jag visar upp idag så finns dessutom länkade i beskrivningen. Så det är bara att kika där ifall det är någonting ni hittar. Men alltså den här har ju seriöst typ nästan alla at this point. Men den har alltid varit slut. Så det är en oversized PU blazer. Och sorry för ljuset också. Alltså det har varit så fint med det nu alla andra dagar. Men just den dagen jag filmar såklart så ska det vara helmulet och skitdåligt ljus. Så att, so sorry for that. Men hoppeligen till nästa video så blir det mycket bättre. Men yes, så den här testar vi på. Och jag har sedan alla plaggen i minsta storleken, som är då antingen 32 eller typ XXS. Men jag är lite nervös att den här kommer vara too oversized. Okej, så där. Alltså nu ser jag inte för jag har jätterolig syn, så jag ser inte vad jag ser. Alltså någonting i viewfinder. Okej, den är verkligen stor, men alltså till den här outfiten så skulle den här passa perfekt. Alltså en läderblazer är verkligen så snygg. Men det blir så mycket mer fancy än bara en helt vanlig basic. Nu men alltså det här ska vara jättebra. Och de här två plaggen jag har från förr nu så kommer jag också från NAKD. Så de här kostymbyxorna skulle det här passa jättebra till. Nej men åh. Nej men alltså shit snygg. Okej, så next. Alltså ska vi köra på den här nu? Alltså jag tänker inte på den. För den här kanske jag hade tänkt att jag skulle vänta till slutet med. Men jag kan verkligen inte vänta längre så let's go. Så då har vi helt enkelt den här basic jackan som typ alla har. Den ser ju ut så här. Den här är också sån där PU. Alltså jag kan inte uttala det, men ja, en sån jacka. Och det här var ju populärt för typ 1 eller 2 år sedan, I don't know. Det var så här. Okej, men vi tar en sån nu. Så yes, men den ser ut så här. Den är inte som så det är jätte tjock, men det fattar jag ju också. Men ja, jättesnygg. Alltså jag ser på den här liksom. Typ samma sak, men nej, den här tror jag kommer verkligen få användning för. Okej, så här ser då den ut. Men alltså, jättenice. Jag tycker den är perfekt längd för mig. Ja, nej men alltså, shit nice. Och sen är det bra också när den är lite så här högre, så att den liksom kan värma lite också. Och gissa så stor den. Ja, så här. Så har vi två grejer. Så först har vi den här som ser ut så här. Det är då en eye pencil. Så här ser den ut och sen när man öppnar är det så där. Okej, så det är som en penna. Ja, okej, men den verkar ändå som helt pigmenterad, så det var ju nice. Så ja, den här ska jag testa någon annan gång. Jag vägrar sätta den nu för att jag är inte så bra på sån här, så att jag vill inte förstöra allt smink nu till hela resten av videon. Så yes, och jag har inte så jättemycket erfarenheter av A-pencils, så att jag vet inte vad som är bra eller dåligt. Men sen den här, alltså det här är jag så taggad på. Det kanske ser ut som helt vanliga basic glasögon när man ser så här, men alltså se på det här.
Oj, oj, oj. Alltså, de här är så snygga. Ja, I guess det här NN står för en akore, men... Alltså, nu är alltså 17 svart, så att mitt ansikte blir så vitt, liksom, nu med kameran sakta mak. Så att, alltså, jag gillar egentligen inte hur den här modellen ser ut framifrån på mig. Jag gillar mest hur den ser ut från sidan, men nu får inte jag det att se bra ut från sidan här, men... Ni förstår grejen i alla fall. Så de och sen till det. Men ja, på den bilden i alla fall som de sålt de här solglasögonen så såg jag att det var en som hade liksom typ, alltså det såg ut som den här jackan, en halsduk och de där och har liksom upp håret. Så ja, jag har typ fullfyllt den outfiten nu. Jag har den här jackan, har brillorna och jag har en halsduk nu. Men alltså... Alla vet ju hur populära sån här vita halsdukar har blivit nu. Och speciellt den där med sån här stripes här nere. Du vet, de här långa. Den har ju varit slut hela tiden. Så att, ja, men nu hittar jag en här. Den här är inte stripes ändå, men det är en vit handduk. Nej, handduk. Halsduk. Så, yes. Den här har vi. Snyggt. Men alltså, jag vet inte hur jag ska göra det här. Men alltså, jag vet inte riktigt hur man stylar sådana här, men... Så den hänger sådär. Och sen typ sådär. Ja, det här ser ju inte så jävla fancy. Men kanske det här är lite bättre. Yeah, I don't know. Okej, sen så har vi lite festtoppar och sånt. Så då först har vi den här. Oh! Så den ser då ut så här. Den är från Moa Mattssons kollektion. Och är en sån här glittrig, fin tröja som man knyter själv här uppe. Den här tror jag faktiskt kommer vara skitsnygg att ha som festtopp. Så yes, vi sätter den på. Okej, så här ser den här toppen ut. Den är, alltså jag vet inte ens om jag kommer kunna använda den här. För den är så sjuttons risky. Det är som att de här två är jättelångt i mitten. Så att, alltså, det är som fem före att det far ut på båda sidorna här. Så det var ju verkligen synd för att om de här skulle vara större som typ här. Så skulle jag liksom inte känns så risky. Men alltså nu, det är som när du drar dit, far det upp där. Så det är som, ni ser, man skulle vilja ha det typ så där då. Men då får det som, alltså nej, vits. Annars är den ju jättefin och jag tycker det passar så bra så här. Med byxorna liksom. Kommer där och så. Alltså oh my god, det får verkligen ut. Alltså nej. Men annars så skulle liksom det här har varit skitsnyggt till, oj, så till liksom den här blazern. Ni ser liksom hur snygg som helst. Alltså den här blir perfekt sån här topp man lägger på. Nej, alltså typ jacka man lägger på en festtopp. Okej. Okej, jag vill köra på den här. Jag vill att den här ska passa bra åtminstone. Det känns inte som att det borde kunna gå så mycket fel med den här. Så den här är ungefär samma slags grej. Att det är som samma där bak. Och sen så är det att man knyter där uppe. Men det är som en sån här. Det är som ett hål där. Alltså det blir som en liten sån här underboob going on. Okej. Så här ser den här toppen ut. Det känns som att det här bara ser konstigt ut. Men jag tror att på sommaren så kan det definitivt se snyggare ut när man är lite brun och så, men ja. Alltså det var ett större hål än vad jag som typ tänkt här. Men inte vet jag heller vad jag tänkt. Men ja, den är i alla fall glittrig. Den är inte som förra toppen i alla fall att det känns som att det kommer falla ut någonting. Men yes, så sådär. Och på ryggen, eller i ryggen ser den ut sådär. Skitsnygg. Och ja. Men den här blir nog nice. Okej, och sen så kör vi på den här. Alltså jag brukar ju aldrig ha färg. Men den här var jag som sådär. Holy shit, this one is very nice. Så den är som så här. Alltså det är som både lila och orange. Ni ser ju där materialet. Yes. Och sen bäst av allt på ryggen. Så det är sådär kors. Alltså det här tror jag kommer vara så snyggt till just de här kostymbyxorna på sommaren. När man liksom brun. Eller som tänk utomlands och så. Så det här blir nog jättenice. Och sen har den långa ärmar och sådär. Så yes, vi testar den på. Okej, sådär. Så här ser den här tröjan ut.
Den är ändå som perfekt längd och så. Men som ni ser här så har ju, alltså det är så synd att den gör så här. Att färgen töjs ut när tyget töjs. Eller det som bländas ut. Så det var ju inte som så snyggt. För nu är det ju typ vitt här. Så yes, men ryggen är ju skitsnygg. Ni ser, alltså wow. Ryggen är väldigt nice. Så att nu kommer jag definitivt använda den. Men det var ju verkligen synd med det här. För att det syns verkligen också. Men I mean, man drar på brillorna. Och så smättar man på den här. And we have the outfit. Yes. Och sen sista plagget för den här gången. Så då har vi helt enkelt en klänning. Ja, klänning så här dags, men eller som en vinter, men det går fort och snart är sommar den här. Men den här kan man ju faktiskt använda nu också. Så här mörkbrun och har jättemjukt skönt material och sen knyter man liksom här uppe. Men den här kan man ju lätt styla att liksom ha nu på våren. Kanske lite mer hösten då, men ja. Så vi testar på den. Okej, som ni nu ser så börjar solen verkligen. Alltså ni ser där, det är som typ ingen sol längre. Så att, so sorry for that. Nu är det verkligen skitljus. Men yes, så här har vi då den sista klänningen. Yes, ser du så här. Och ryggen ser då ut så här. Men ja, alltså den passar jättebra. Och alltså den är jättemjuk och skön. Följer kroppen jättebra. Och så här exakt ser den här ut. Den kanske ser lite som så här, att det ser lite billigare ut med den. Men den här klänningen var också mycket billigare än vad klänningarna på NAK brukar vara. Så att, ja men alltså den är verkligen super nice. Så ska jag ta den här samma igen. Alltså, shit, jag har med samma. Den här på alla. Men den här tycker jag verkligen passar bra till det. This I like. Men yes, så det var helt enkelt allt jag hade att erbjuda till er idag. Jag hoppas verkligen att ni har gillat den här videon. Men glöm nu inte min rabattkod 30karlsson som går ut då nästa veckas måndag. Och glöm inte att följa mig på Instagram och glöm inte att gilla, kommentera och prenumerera. Så hoppas jag att vi syns i min nästa video. Hej då!